som rörde produktion. Bort med att söka fota någon gång. Så. Vad i? Gammal modellisering, ingen pip. Nej! Det är ju ingen notis överhuvudtaget. Det var ju aldrig konen. Original Otis från 95. Fan, jag hade ju helt fel här. Traction. Jävlarnas tur jag fick. Skitig gris också. Nej, nu snarar man någon. Oj. Åh, tusan! Åkte upp till tvåan eller trean och så öppnas sig aldrig dörren här. Konstigt. Åker ju till tvåan nu. Kanske de är där. Jo, okej, men kanske är tvåan nu. Konstigt. Skitig också. That's it.